Hej och välkomna! Idag ska vi ta oss en titt på Mariestad. Och som ni ser så har Mariestad bevarat sin gamla bebyggelse delvis, till skillnad från många andra städer som rev ner sina gamla hus. Och här har vi prästgården i Mariestad. Och så här på sommaren så serverar de våfflor här. Nu har vi kommit till Mariestads domkyrka. Den heter domkyrka, men den är inte domkyrka, så att säga, i stiftet där den står i. Det finns två kyrkor i Sverige som är likadana och ett domkyrka, fast de inte är det, utan det är en till och den finns i Kalmar. Och den här kyrkan uppfördes på 1500-talet. Något mer specifikt årtal har jag inte fått tag i. Och domkyrka i stiftet är för övrigt Skara domkyrka. Den här byggnaden innehåller numera bostäder, men bara förut läroverk. Den har även hetat Norra skolan. Och som ni ser så har Mariestad bevarat sin gamla bebyggelse delvis, till skillnad från många andra städer som rev ner sina gamla hus. Och här ser ni lite information om huset jag filmade. Mariestad grundades år 1583 av Gustav Vasas son hertig Karl, senare Karl den IX, som döpte staden efter sin hustru Maria. Och syftet var att skapa en handelsplats och köpstad strategiskt placerad i Vadsbo härad i norra Västra Götaland. Och antalet invånare i Mariestad 2014 var 23 941 personer. Fontänen som står på torget heter Vänerskutan och den invigdes 1966 till minne av disponenten på Katrinefors bruk, Gustav Grevelli, och den är uppförd av skulptören Per-Erik Villö
född 1921 i Malmö. Och här i bakgrunden ser vi återigen statyn Vänerskutan och Stadshotellet. Tack för att ni tittat. Dela gärna filmen och prenumerera och ge filmen en tumme upp, så ses vi nästa gång. Hej!